Nu. Hej, jag heter Hanna. Jag är klinikchef för en liten klinik som ligger i Sexdega. Jag har en veterinäranställd, 2 legale sköterskor och 3 djurvårdare på kliniken. Vi skaffade Vettan för ungefär ett halvår sedan. Det är jag väldigt nöjd med, för att jag har alltid haft en dröm och en vision om att vi ska kunna erbjuda våra djur och djurägare lite den vården som vi erbjuder, eller blir erbjudna, våra barn. När vi får våra tider till BVC för vaccinering, för hälsokoll, vägning och så vidare. Man får kostråd och man får koll på tänderna. Lite sådär vill jag ha det även för våra hundar och katter. Då upptäcker vi sjukdomar i tid och vi håller koll på tandutveckling. Om det är persisterande mjölktänder så fångar vi upp dem i tid, för det hinner bli något bettfel. Vi ser till att våra patienter kommer in för vaccinering i tid och kan boka in dem för åtgärder före det hinner bli för allvarligt. Detta tycker jag bidrar till en bättre djurvälfärd för våra egna patienter och nöjda kunder.